Det här klippet hade nog blivit lite bättre ifall bilen var hel och den stod ute i en somrig vacker miljö. Ja, så det för kanske konstigt intro. Jag var tvungen att testa någonting. Jag är inte precis van vid att filma mig eller bilar eller någonting överhuvudtaget. Eller framförallt tala i så här. Ni vet ju det, man är ju inte så här asförtjust i sin egna röst om man säger så. Men jag tänkte i alla fall försöka dokumentera lite grann. Jag försöker då bygga en singelturbo Mazda RX-7 av min RX-7 då. Så här ser den ut. Helt okej intryck. Det ser faktiskt mycket bättre ut på film än vad det gör på riktigt, skulle jag säga. Kunde jag varit tyst om, men jag är ärlig med det. Så här ser den ut. Den är inte så här hög. Den hänger i luften. Ja. Ja, ni ser, det är det jag menar. Den är inte så fin som man tror egentligen. Det är lite märken här och var. Inredning. Visar lite grann introt. Har vi en bredbandslambda. Skriver med laddtrycksmätare där också. Samma version. Kolfiberhuv och så vidare. Här har jag byggt någon typ av splitter som jag inte vet om jag ska behålla eller inte. Nu är det mycket grejer på svets, så det saknas en hel del grejer under huven här. Men jag ser lite grann hur långt jag har kommit. Det är då en Borg vanlig turbo. Håller på att bygga V-mount. Det är typ klart. Mycket lackat i inte äkta guld. Ja, vad ska man säga? Jag kör radium grejer i ankopplingar och så vidare och så vidare. Det är absolut vanligast man kan tänka sig att man behöver ha när man bygger singelturbo. Så att jag tänkte försöka bygga klart den här bilen och jag tänkte försöka dokumentera och lägga ut för er eller folk att se helt enkelt. Vet inte riktigt hur jag ska göra klippen och så, utan vi får se på resans gång hur det urartar sig. Men vi testar oss fram lite grann och så får vi se om någon tycker det är kul att titta eller om det bara blir att jag själv sitter och tittar i det när inte bilen går igen nästa gång och jag saknar att köra den eller någonting. Planen för idag, i och med att så mycket är på svets. Jag ska försöka klippa in en bild typ från min telefon hur det ser ut när allting mot på plats innan jag skickar iväg på svets. Men planen för idag är att försöka få i min nya soppapump då. I tanken i alla fall. Så får vi se om vi kan filma det som första grej. Ja, men vi ger oss på det, vi testar. Ursäkta, lite snorligt. Men jag kanske bara lägger ljudklipp överallt här sen. Vi får se. Vi börjar då med att ta oss in i locket. Jag kommer säkert spola massa så ni slipper se långsamheter och sånt där. Jag hör själv mycket snurra så jag får hitta någon så här jäkla gratis musikgrej att lägga över. Säkert jättedålig musik, men det får bli någonting. Har ni inte sett någon skära fingrarna och sånt bensin snart så är det ju dags snart här. Oh shit. Jag trodde faktiskt inte skulle vara så mycket soppa i slangen. Det var väldigt länge sedan jag hade igång den. Typ ett år sedan. Det syns en gammal hel mikrofiberuk. Det är nästan olagligt att använda såna här grejer, men jag fick panik, okej?
direkt reservhjul. Bara lägga skruv och skit i. Kan du fokusera på det här kanske? Det var bra kamera. Så ja. Tar vi nästa då. Och hon väste på mig. Förlåt, jag vet att du är arg, du vill gå igen. Det är där skon klämmer, va? Jag jobbar på det. Småskruvar och lite bulk. Jag har faktiskt aldrig lossat soppapumpen på den här bilen, så att jag vet inte riktigt vad jag ska vänta med här under. Men det lär vi ju snart få reda på. Ja, nej, det luktar inte bara soppa så in i överallt. Jag svär i vanliga fall väldigt mycket, jag försöker inte göra det just nu. För den som undrar om jag ibland bara inte fullföljer mina drömmar om att få säga väldigt fula ord. Så där, ja. Vad är den här trasan där? Ja, men vi klipper lite grann här då, för jag tror jag behöver öppna en dörr här också lite grann, känns det som, så att jag får lite annan doft än bensin. Vi byter arbetsstation. Jag kände att bagageutrymmet med min rinniga näsa och bensindoft var redan det var en dålig kombination. Så vi byter arbetsplats. Lite handskar också. Det slipper bli så kallt om fingrarna. Så när handskar kommer bara tänka på en sak. Alltså det är... Ta byxorna. Nej, fan vad hemskt. Jag hann lossa sladden bara innan jag kom på att jag filmar inte. Jag får skarva på nya pumpen, tänker mig. Jag köpte sån här. Hallå, här. Jag upp den lite snabbt. De heter Doik Switch eller Doik Weird. Ja, jag vet inte fan. Donkey Kong tycker jag det påminner om i alla fall. Det gör det inte, men ja. Det här är en Donkey Kong pump från mig nu, så alla vet om det. Den ska i istället. Det lär ju flöda lite mer än original. Duga till en början av all. Den är begagnad, ja. Jag har köpt en vän till mig. Han har kört den typ i bänken en gång, men han kan inte hålla sig till att bara ha 700 hästar, för det räcker inte för honom. Men det räcker för mig. Så att han ska på något sånt här. Jag tänkte att vi ska byta ut det. Vi ska väl bara på oss på den här egentligen, tänker jag, och fortsätta ha originalanslutningen. Eller kopplingen här. Jag tycker det blir smidigast. Så vi ska se. Jag har länge sedan jag bytte pump till en eftermarknads. Jag hade en Evo innan som jag gjorde på, men det var länge sedan nu. Men det ska vara ganska straightforward. Jag är ju på inte något sätt en mekaniker. Så att bara hobbygrej det här. Jag vill bara ha en badass sommarbil som jag helst satt ihop själv. Det är min filosofi eller tanke jag har. Nu ska vi se här. Någonting vill sen. Jag antar att den här bara borde släppa härifrån ganska självmant just nu. Självmant kanske var fel ord att använda, men... Kom igen. Åh, där ja. Det blir kallt. Nu kanske du kan gå någon annanstans en stund. Ja, hejdå. Jag vet
plus minustecken på den här, vilket är nice. Det hade vi på den här med. Som jag misstänkte, blå plus. Och sådär ja. Jag skulle säga att vi har någon typ av färdig produkt där. Vad som håller måttet. Säkert helvete. Ja. Då så. Jag skulle kanske snyggat upp den här lite grann, men jag hade allting isär, men lite break clean och trasa på det, så ska vi nog få ordning på det. Tror jag nog. Då så. Kör vi igen. Jag uddade egentligen lite grann ändå. Ja, det var svårt att se i bagage, men det gjorde jag i alla fall. Inte för att det spelar någon roll, ingen kommer typ se den här. Sen drog jag på en extra klämma här för att istället för att vi försäkrar att den håller tätt. Helt enkelt. Jag ser här. Kan få i den här badboyen igen. Kanske. Massa mutor här. Eller vad har vi hängt upp oss på nu då? Nej. Ja, någonting är det vi har. Ja, så ska vi se. Det här är någonting. Som den rutinerade filmskaparen så hade du inte laddat batteriet direkt till kameran. Så ni fick inte se den fullständiga installationen om man säger så. Men tror man kan lägga ihop ett direkt och ja, den är på plats i alla fall nu. Helt enkelt. Jag tänker avrunda för idag. Helt enkelt. Se om jag fortsätter och göra något mer klipp på denna. Nästa gång hoppas jag har fått lite delar tillbaka från svets, så vi kan montera på lite delar igen helt enkelt. Typ intercooler, sånt där på plats igen. Turbosnäcka, ja, allt det där. Och vi ska på lite vakuumslang till mackventiler och lite gott och blandat helt enkelt. Men fram tills dess så får jag tacka den som har tittat och hoppas att det var något av intresse helt enkelt. Så tackar jag för mig. Ha det bäst. Hej på dig.